Yes, fantastiskt. Hej och hjärtligt välkommen till Ungdómsstevnan. Jag tänkte att möte och ikväll blir strängt av evr.fo och så till lunchen vi lagt ut av Facebook-sidan till Betesda och betesda.fo. Ja, och så omsättning efter ikväll och det är att få ut i gången och barnen. Jag barn där och gör någon här och jag måste säga att det önskar något här. If you need a translation, it's in the hallway right in the corner. Ja. Yes. Vesne, de är somstö, det var jar. De är utanför här, på till högt hade kommit in. Och så vill jag säga att bönarum och reflektionsrum är uppe. Det är nere från trapporna här. Och så det första rummet till vänster, det är bönarum. Och så inte nästa, men den tredje hörnet till vänster är långt in efter är reflektionsrummet. Och att eller nu tar vi kommer från Roman så kommer Onia börja bön. Och så får det spela spel, just säga kommer här där och det är något spännande och så får det synja samman. Och så kommer Marsta upp att läsa verserna som Røddin kommer att hålla tror jag. Och så att man där kommer Røddin på det. Ja. Ska bara be bön. Gå god till testa för en dag testa för att du när nuch kvanna morgon att vi allt kunde komma till in. Jag önskar att det är livnum och vi testa bara för att vi kan ha oss understämna och be för att du ikväll öppnar och görs det för du som du har till och hjälpt oss att grunda att det som vill tala och be för att de måste vara Røddin, att de måste lägga honom i munnen, att han må komma från här och vet vi att någon ska vara ikväll, att du bara vitspår och sålsang, att du har släckt hem i munnen, att be för och be för kväll när vi är be för samverkan att det hjälper oss att vi att vi går annan och hjälper oss att visa den kärleka att be för och vi tackar bara för att så näck för en pastor av som hjälpt till att de har signat dig för det här och signat bara kväll vi är och mest av allt tackar för att du döjer krossen för jag kan inte så att vi kunde bäst vi tycker att det kunde komma till tog och ha eller få efter liv. Det tackar för ja, så det bara kväll vi är. Amen. Hej. Sås. Jag vill be här och Onne. Jag kommer att ta på nu. Vi får spela som vi tittar årst. Och jag vill be min special guest komma upp på paddeln. Jag var just och Røddin. Woo! Och han. Jag var just. Ja, nu. Han kommer och Røddin. Tusen tack för att du har spelat vi. Här och här. Det är spännande. Okej, ta spel går ut på. Jag tror inte. Du kan stanna här, jag kan just. Och du kan säga här. Här på. Hit jag ett corner. Du kan stanna här med. Yes, hit jag ett corner. Ja. Var ska du ta handen check för Arn? Ja. Jag bara nu är det motkontrollen. Jag vet det familj men det är det inte. Ja, det är gott, det är gott. Så tas det skulle det. Inte när vi. Och en national är en goalrod då. Ja? En goalrod. Och Røddin. Du ska räna att i bussa. Jag kan just det att bodom är. Ja, så du släpper ju. Då ska du bevisa att det ska skifta om, men bara du släpper att bestämma om det blir dom eller inte. Okej. Ja. Skilja det? Skildo? Jag haltar då. Ja. Skildo? Ja. Så vi kan börja lägga vi två tonlagen. Yes, det är bra. Du har en minut. Att det blir om du släpper ju intuition.
Ja, du vill ta gulöten, så vinner du. Så, men han ska bestämma om det blir dum eller inte. Så du ska röna, så hittar vi, så får jag loppa. Du får kamera. Nog så typiskt. Han har men i Jag säger öna för jag vet det för att det säger jag att lugna gifta med döttrarna. Så jag säger nej. Det är inte... Okej. Okej. Ska du visa? Kan du ha gulöten eller inte? Ska du visa? Ja, ska du visa? Om du har en eller inte? Okej. Nu är Han har men någon. han vann, så är 18. Vi stänger en runda trätt. En runda. En runda trätt. Alltid. Jag får logga in här. Spännande. Fortell han att gå med igen, just. Nej. Det är alltså jag har stora. Du har trutcha, fortell nummer 3. Nej. Jag har övan, jag fortäljer alltid så med vittjöden där för om att drömma så familjen är blivit en sån joke, alltså det är okej nummer 45, ja. Så det är en kommande familjerna så blir han säger nej, fortell mig, jag bara sån trutcha över. Okej. Nu släpper du. Nej blir jag. Nu ska du hit ju och vi visa. Det. Att det går rött. Att det går. Du ska ha gulöten. Okej. Rein. Jag halde att det ska ta sig pappa. Det är att nu det är nog så vanskligt att jag tror på att lagt det öle väl så vi kan svär sån släckjakt där. Så när jag halde ska ta det. Jag menar. Kalder. Jag vet inte. Han så opalutlig. Han är ju bitter. Du släkt i havna? Ja. Jag har släkt i havna. Jag hade för sig ja tack. Säg ja tack. Ja. Säg nej tack. Ah? Säg nej tack. Rätt på dem. Ah? Yes. Säg ja tack. Revan. Yes. Okej. 2-0. 2-0. 2-0. Du vann. Smälter så. Nej. Jag tappade. Ja. Du står för det. 1-1. 8-8. Är det? Nej. Du fick grappa av här. Vad gör du där? Ja. Allt för nämnt det där. Jag spelar så att det kan bara inte för. Okej. Nu har jag bara för 8 bord. För 8 bord. Yes. Ja. Jag har här. Oh nice. Och glas. Här är låda, jag har inte vi vattnet ju. Tvall. Här är ränning vatten. Okej. Det som de skulle nu de skulle starta i koppen här, eller glas här. Och så rör få så tätt på kanten som möjligt. Okej. Ja, och så där turar Kari och så tant som ger som det eller vatten för ur. Ja. Tapp. Han tappt. Ja, han tappt. Okej. Skiljer du? Ja, skiljer. Ja. Underring.
Så jag har ett som ren vann så kan Så slipper jag. Visby. Nej. Okej. Eller Ha? Jag du vet går på det. ja. Det blir ju så stöjt i. Men alltså Så rena stöda för upp till kanten Ja. utan att det renner ur. Okej. Och så tar jag turer så är det Men bara synd du sen. Synder sen, det bestämmer eller. Det bestämmer hur snägt det går. Men det spelar renner ur. Okej. Ja, Okej. musician, television. Säkert. Wow. Och han blir vi. Spruga allt vattnet. Det regnar men nog snägg om vattnet, så det är alla stött. Traffic. Ja, han bestämmer hur det kan gå. Får inte tycka kan det. Okej. Han är liver nu. Vi kvar som more vatten här. Det är bra. Oha, regn. Han Ja, det är det. Man så la vet. Hej, get it, okay? Vi driver. Oha. Oha. Okej. Och så sanna stilla jag just då. Ja, sant det. Ja. Come on. Kanske lägga det här så det är just det bor. Okej. Kamera just. Kamera nervös. Oh. Okej, nej. Ah! Han vann. Tar han ju. Yes. Jag har inte det längre. Det går för nya. Typiskt då. Ja, smash. Ja. Så är det sanker. Alltid. Woo! Yes, vi får tacka för sanger är det inte med alla. Han första vi New Name.
prøver at dronjen sinja det grøna vi mer, og stjärna sinja der er vi det. Feel
till tog hjärsta. Löj mig till tog hjärsta. Löj mig till tog hjärsta. Löj mig till tog kropp är som blåa. Ej mörka mig god, tog det hjärsta brann. Aldrig kom det men tog frälsten med. Så loj mig till du kross där som blåa. Ej mörka mig god, tog det hjärsta brann. Aldrig kom det men tog frälsten med. Så loj mig till du kross. Ja, jag ska bara läsa från Isaias 6, 8-8. Ta Arre i Osias kongerdøye, sa i Herren sida i ekvelia høvun hasade, og sleip kabo hansara fylte templet. Serafar stod rundan om han, 6 vanger heikvør, vi 2 må fjall til han enlite, vi 2 må fjall til han føtner, og vi 2 må fly han. Og ta røpte kvør til annan, høylaver, høylaver, høylaver er Herren, god herskarane. Öll jörren er full av dårt hansara. Grunden under dörrastøvnen skal, ta i råpa ljøy, og huset fylltist av røyge. Da sier jeg, vai mer, til ute vi mer, du er med vi øra noen vørum, og jeg bygger mitt i følge, vi øra noen vørum. Nå har jeg mine, sier kongen, herren god herskarane. Men en særa foran flei i til min. I handene hei han glå, som han vi klava hei tidje av alt den. Vi henne nam han vid munnmun og sier, hikk, hetta hever nome vi varartøyner. Skiltøyn i borster og bøtt i fyr syndtøyner. Så hørte jeg herren sier, kvønn skal jeg senda, vil bæra på fyrjokken, og jeg sverre, her er jeg, send meg. Ja, god kvöld. Jeg halder til at tid er fantastisk. Det unge, som skipper 4 ødels ned, det er fantastisk, det er så kreativ, det er så agrydden, og så donalig, og det er så andalig, så spent på god, og på biblene. Det er fantastisk, så var den. Allt fra kreativitet til tonelike og til fyreskipan. Det er sannelig fantastisk. Og til ordentlig stortlig som og synd reande at skulle være en pastor av oss nere. Man bør ikke legge det eller så. Til alt er så vel fyrreika, og alt er så godt. Og en stor takk til tonleikerne. Er det ikke utrolig? Skal vi gjøre med en hånd? Ja. Klappa sinne mer, så får jeg tyra for meg vatt. Klappa sinne mer, så sinne langt. Ja, la oss jo jeg kan just denne hånd. Han ble faktisk nummer 2, til ikke gjelder nummer 2. Ja, 2 mål. Da ene forstår jeg i kommunskolen i Havn, til nekv år siden,
Og det var det som man kallar ta for en generalprøve. Og i aulene i kommunsland i Havn var fullt av nærmengon. Det var smekkfullt. Kvalitet etter skulle vi ha konsert, skolakonsert, jolakonsert. Og skolan har just kjøpt et nytt trommesett. Et nytt flott trommesett stod oppe på paddelen. Nægra samme som det sitter her. Det står bare ikke alltid for en sånn bor. Det var bare lest trommesett. Men det var ingen i skolan som spalte trommer. Så da vi stod at det 4 konserter skulle være, aulen var full av nærmengon, så sier læreren, som er et heltje, skal jeg kjenne etter noen, hvis nå heter det for ut, jeg vet at det er for ut av alle notene. Mitt med stand her, så sier han, regen her, og det får kallt ned rytsen av meg. Til det var ikke regen i skolen, så regen gottesen her. Og ta var det bare en som man mente vi. Vi manglar trommespelare. Regen gottesen her. Jeg tog først på trommer. Og konserten skulle være den etter. Men det som er sånn heldig har jeg oppdaget, han var eisen rocknelærer til meg, det var da jeg 80 skulle si det og rockna, da satt jeg tromma i på båret, ved trommepinnen. Han också han då inte rockna regen. Det är halt han då att trumma. Regen gottesen här och jag minns smocka i samman så jag ser och det var så smägen och flower med sjövande kamraterna som är så står runt om. Där så han är här så pekar det alla så. Han är här och helt för nere i mitten av botten han tog i handen med och han som han halade mig upp och sätter mig vid trummorna och fick 2 trummepinnar som följdes som var så stora att man var så lydligt då. Og skulle spela trommer. Da vi kom til denne teksten som vi da var lise, Saman og Janne, da suttet vi en mann som unger, han bare 25 år, sånn profeter Isaias, sånn står gammal med over store kyrkje. Han pur unger her, så unger som at tikk og nere. Akkurst hever fullt komelige brøyta. Han har upplevt det som vi har kallat det, tid har kallat hessa stevnena. Han upplever ett vendepunkt. Och inte lukka som en pikkaludel regen gottesen i Havn för en 30 plus år som gøymes som inte vill trakka fram, så trackar han ordentligt fram. Och han säger, här är det Send meg! Akra motsatt som smegen havnar med över. Och det som så hottagande, hvis du läser alla kapitlen, så det att det som han kallar till, eller det som han bjöd sig fram till, något som fullkomligt hopplöst. Det är för att lusta och lusta, det är för att sucha, men det är för att trycka där. Och du för att tala och tala, inte allt lagt i öje. Här är jag, sänd mig! Och han spyr inte en gång, för några annar vimmer. Nej. Kvär skall det färra? Eller kvär skall det göra? Kvär för mål skall det lära? Ångan spurning. Här är jag. Sänd mig. Nu, jag har valt den texten. Det är en text som var ett vendepunkt för mig. Jag läser den texten ofta för en 25 år sedan eller Oxford här. Och jag hörde nekvar taler om den texten. Och det var så god brukt. Det blev via brukande texten. Och god blev via brukande texten här. Och i mun och liv. Att få mig uppleva vendepunkt. Ta i glömmer kvar han är. Och kvar är. Och vad det kallar vi till. Jag har valt hända texten av hesegrund. Och jag vet inte vad en liten illustration av som grund. Det är också god brukt i mun och liv. Kanske han kan bruka det i livet inte omkring. Kanske en så tack i gode för att du kom till Leygarkvøld. Vi hörde en talare som brukte ett enkelt arsk som heter här. Vi einare stryker av
nere under. Att illustrera vad det märker att säga ja till Gud. Ta Gud ger en soppmål vi okkon, så ger han okkon ett tömt papir. Vi einare stryker ja, kan vi kunna skriva under. Och Gud ber okkon skriva under åren han skriver av soppmålen för att han inte okkon att göra. Men du säger nej, mamma må säga jag ska omgående skriva under näka som inte har lyser först. Det är bara styrt vi gör god. Och som att det kanske här har skrivit soppmålar vid fotbollsfälle och ödla uträttarfälle och så vidare. Och läsa det götla och för äldre läsa det götla. Men då det kommer till god. Då han ber om åkara övergivande. Ta få av en tomans soppmåla. Och så var vi byn att skriva under. Och så för god att skriva av soppmåla kvärt här är han instyr. Men du säger, men kvärt nu är så god för att kalla mig till Grönland. Inte bara i sommarferierna. Men i 30 år, kvärt nu är så god för att kalla mig till någon storby och arbeta i slummen, inte bara i en sommarferie, men i nekv år, att kvärt är så god för att be mig att lära ett mål som är så trobult. Det vet inte mig klart, för att tänka mig 5, 6, 6 år att lära det. Kvärt nu. Isaias vet inte om vad det är god till att kalla han till. Men han säger, här är jag, sänd mig. Och det som jag kunde huxa mig är att hukta efter vånande kött i kväll. Det är att spela, kvärt fick han att komma till att såret övergivande. Kvärt fick han att komma till en sån stöv, så vändpunkt, kan han säga, här är jag, sänd mig, och till lika mycket kvärt. Och jag tycker att vi sutter i sin text någon trutjar sjoner. 3 ting som Isaias 5 år gammal ser som ger till att han kommer till stövna att han säger God sänd mig. Här är det. Gå kan jag släppa. Den första sjonen är att han hygger upp efter och han ser dordgods. Det trutjar är det så han hygger upp efter och han ser dordgods. Han hygger in efter och han ser synd hjärstans och så hygger han ut efter och ser nej heimsins. Han hygger upp efter, han hygger in efter och han hygger ut efter. Först han hygger upp efter. Kanske vi kunde få versen upp på heband. Ta år i Ussias kongerdøye sa jeg, han sier, sa jeg herrens sida og i ekvelige høven hasete, og sleip kva på hans fylte tempelet. Serafar stod rundt om han, 6 vanger hei kvør, vid 2 mot fjall han anledde, vid 2 mot fjall han føddernar, og vid 2 mot flei han. Og ta røpte kvør til annan. Heilavor, heilavor, heilavor er herren godherskærarna. Ødle jøren er full av dårt hans her. Grunden under Dorastavn og skalv, ikke av godhet, men av råpen av serafen. Og huset fylltest vid røyke. Den første sjonen han sier, han ser god og i sånne storleika. Og akkurat kall at liva for Jesus, eller liva for God, byrjar ikke via suttja tørven her ute. Og heimer som vi lever i er smekkfotler av tørven. Vi skulle hitte etter satt når man har løtt. Akkurat kall, akkurat byra at liva for God, byrjar ta vi suttja han. Og vi suttja hvordan han er. Og hvordan står det han er. Hvis vi vet at skriva G-O-D og et arsk og bo folk og i okkar heim i det som ikke tryggva illustrerer seg og kanskje det som enda tryggva Louis God G-O-D forklara så er det kanskje være det er en sånn ting som hjelper meg til jeg har bruk for det for meg er god en sånn okkande tanke det kunne være alt møveligt.
Men da Isaias ser god hendan dagen. Ta det ikke en lydel god, altså en lydel hjelperhånd som altså en lydel automat som jeg har penger i, og jeg gjør mye, så skal han gjøre mer også atter, eller en sånn trillekunstnere som bare peker at jeg har bruk for honom, og ganger at han har mer, og hjelper mer i ødelen tydelig som jeg har bruk for. Det gjør god heisene. Halleluja. Men god så rævler jeg mer enn det. Og det som så avhåverst at da han lyser god, han sier han ser at jeg vil høren ha sett det. Så sitter man og bøyer, hvordan får han nå lyse? Hvordan ser god ut? Og den ene som lyser ikke vi får at sleip kapi hans fylte tempelet. Lukka sen der. Og sleip kapi hans fylte tempelet. Ser du rett? Wow. Jeg citerer det rett. Sleip kapi hans fylte tempelet. Ha? Kom se. Isaias, mer detaljer, kom. Mer detaljer. En ærefyrner og i æremosebok ta i Moses og noen vimmensjonen og holdt fjers eldstar i Israel, menn, viktige menn. Så god en affær. Hva skal hvordan tar du god? Der sier faktisk, gulvet var ordentlig pent. Hæ? Gulvet var så pent? Come on! Mer detaljer. Hvordan ser god ut? När gulvet var ordentligt pent, det blev så ljusa blått, det blev som himmelen så blått, så fint var det. Vad händer här? Det händer till att de människor vill möta god och söka han som han verkligen är. Så är han avdyra bärare att hitcha efter. Och vi fettlar till gärrar. Och vi går söka bara gulvet som måste hända. Alla sleipe av kapi hans her. Og kanskje hitja lyga sin oppsett sier. Jeg tror ikke mer. Og til ikke til god, en åregne god, eller en ender god, eller en eller puden som bomber Badnaheim eller akkurs, og man er benji for noe. Nei, det tror han er så vekker, og så storslien, og så evig, og endelig fantastiske, jeg har ikke mer år. At vi kunne ikke hitja etter. Einar forspurte Moses, kan jeg vise meg dørtøyne? Og Gud sier nei. Eller nøy. Til ånden kan søtja meg og liva. Hevet du virkelig se god. Nå jeg vet at ånden åkken fer, og jeg sier det pur, at ånden av åkken fer oppleva at søtja god som Isaias sa han handa dagen. Ånden. Og hvis åkken sier at det har gjort det, så ikke tykker dem, ok? Men god innser å vise seg selv for åkken. Hevet du oppleva god? Hevet du se åkkers av honom? Du hodtidgen av god i sjalvån? Eller vi bare hodtidgen av det som god kan gjøre mer? Og sikningen som han kører mot mer? Og det slett av i hånden sjalvån, og hans er verkerleika, og hans er storleika. La meg si et sitat, og dette vil jeg kanskje ta mest bultrota sitatet som jeg gjør i kveld. Og det er sitat, så det er ikke min år, så kan jeg si det hver sagt det. People who would be happy in heaven if Christ were not there will not be there. Det er ikke længst. People who would be happy in heaven if Christ were not there will not be there. Hvis jeg er en menneske som bare hukser om himmel og deilig, jeg vil gjerne slippe her, til her unge sjuker, her unge nei, her unge tar, her unge brønner forlovelser. Men Jesus vil her, ja, faktisk irrelevant. Så hever du ikke møtt gode. People who will be happy in heaven if Christ were not there would not be there. God er så fantastisk og så vacker at han er større enn noen Coldplay-konsert. Jeg vet ikke når jeg tykker Coldplay-konsert. Coldplay i måte forhold til, ta vi ene for å oppleve god, og i hans er dård,
Coldplay-konsert som en oentrant stovekonsert. Det er Champions League-finale. Jeg vil se en i Rom. Og Manchester United tappte den, og det var fantastisk. Otroligt. Stadium her i Rom, og i Lumpekøl, og det heter smekkfullt, forstusen avskår, kamperen og showet, og fædelig stemningen. Som en oentrant døvermåltøy. At det måtte tøy som bojer okken, som slipper å oppleve god og dård en affær. Han hikker opp, og han ser dård herrens. Og så gjerne hikker han inn etter, og ser sin egna brottene sin og hjerte. Det er en logisk utvikling av at suttje god fist, og i måte honom så suttje mot sin det hjerte. Han tenker inn etter, og ser sin hjertans. Bibelen er purast klar at ikke godt bor i mer enn meg selv. En den andaleste personen som vi vet om, Paulus, apostel, som er framskærande trobare og evangelist og alt. Han sier om seg selv at Kristus kom inn i heimen at dødja for syndare, herav er det den største. Ta jeg kom jeg suttja god og oppleva han, og for han verlig ta jeg min homind av meg sjolvon, ikke særlig stor. Er det den største syndare. Men han sier samstundes at Jesus Kristus, som elskar meg, og gav seg sjálvan fyrir med nu høstkvöldet var en frasa som ble vi ringe høtten om som er fra bådskapen høstkvöldet og det er let god definera det let god definera det og i okkon bygg var det nekver personer og i mer burde personen ta personligheten ta personen som halde med vera ta burde personen som andre halde med vera ta burde personen som halde at andre halde med vera ta burde personen som andre halde at halde at de halde med vera og så videre det er øyelig complicated men det er bare en personer som hever tøtning en identiteter som i egen gods hever tøtning og til det som vi og i egen gods. Alt hit i verden orelevant. Hver sier god at du erst. Og jeg kan sjálvon vi fullkomliga sinti. Og han sier, ta i hans her god, ta sier, vei mer, ta ute vi mer, tu mer hvor vi orene verden. Legg verset til, ta vi suttja god så som man så okkar fyrsta reaksjon ikke hittir hinnon, hikka teg, hittar horska teg gjerra, og imensje samfellagsbølgar, teg hugsa såleis, teg halda hittar. Nei, ta så ikke god som man så for eia innetter. Og jeg så ikke hver Hver Men en serafren flei over til mun, og i hånd heian en glå som han vil klova hei tidsi av altaren. Og vi henne nam han vi munnmun og sier, hikk, hettar hever nå med vi varrar tøynar, skiltøyn i borster og bøtte for syndtøyna. Hvor tog han en glå av altaren, altare, hvis du leser Bibelen, som altaren alltid pøylar fram etter og i måter Golgata. Allt pøylar fram etter måte tog som Jesus gjør, da han dør for åkken av krossen. Det det store altare, det kosmiske altare som bøter for alle synder til Golgata. Og hette en mynd av tog 600 åren. Han teker av altaren og han glå og rører han til særaste punktet av kroppen og av varran her. Og ta god brøyder av liv, og i tjøkken om krossverset av Kristus, så kommer man inn i det aller innaste, og det særaste, og det veikaste, og sårbæraste, og i liv, og han boom,
Allt bara berätta det. Tja honom, tja Isaias, hej det är en upprätt djupt tydning. Han var profeter. Han tog sig. Varraner var instrument i honom. Men han hade kanske inte brukt det rätt. Och God kommer in och gör någon krossfäste. Hygger efter det 200 år och frälser han och bröjter han. Då han ligger in efter. Lät God definiera det. Och i egen Guds, hvis du har tro av Herre Jesus Kristus, så är du en dyra bärare, avgir, rättvisstörder, soner Guds. Lät God definiera det. Men vi kommer bara till det nye stød av videre syndere at han vil oppleve hvor god det er. Han hegger opp etter, og ser dård herrens, han hegger inn etter, og ser synd hjertens, og så da trea og da sørste er, han hegger ut etter, og ser nei heimsens. Han ser nei heimsens. Men det er at han ser god. Det er at han ser seg selv. Nu hygger han om sig och säger, och han säger, och i bygger vi en mitt i fältje vid åren och värre. Heimer som vi bygger i är fotler av nej. Heimer som vi bygger i är fotler av törvån. Kan det släppa ge av nöker i kväll? Visste du att omlai 90 miljoner av bøtnen, det husker som öll, men bara bøtnen, dodja av hungre om året. 90 miljoner bøtn dodja av hungre om året. Og så skal 1 million bøtn dodja av tosta eller av skaiv om vattnet om året. Visste du det? Visste du at den største, at det skjøteste veksende industrien i heimen er det som kallar human trafficking, hvor mennesker var kjøpt og selgt, bare til sex og til bolig arbeidskraft. Visste du at bare i hans sørste åren er 30 millioner mennesker blevet heimleis på grund av krutjon, vi har nødt til å flytja 30 millioner mennesker. Vi tror bare halvt 30 000 folk i fargen. Det som du har vært matematikk, det kunne ganga det. Hvordan er det farger det? Visste du, og nå blir det mer seriøst, nå får vi inn i det andalige tørvener, det evige tørvener. Visste du at det er tusentals mål i heimenen som enn ikke hava eina omsetning at han male. Vi det var flere. Og tog angst og engst og norsk og tøgst og uslengst. Vi det var flere 100 omsetninger for føringer. Men det er tusentals atterbølgar og mal som enn ikke kunne lese om Jesus til det har ikke bibelen at han male. Og hettar. Visste du at en treinger av heimenon, det vil si cirka 30 milliarder mennesker hava ikke hørt om Jesus en affær. 30 milliarder mennesker hava ikke hørt om Jesus en affær. Og vi har hørt om han 100 affær bare sin høstkveld i her. Og i 2022, 2000 år 18 år, at Jesus sendte lærersønner ut. En treinger av heimenon til flest i muslimske heimenon. Her er jeg. Send meg. Visste du at det dødja 70 000 mennesker kvønte jeg utan Jesus? 70 000 mennesker er i ferden inn i avleggen utan Jesus. Så Jan Høgne stod i hergjørskvølte. 140 000 mennesker er ferdig inn i avleikan utan Jesus. Så jeg Monika stod her høstkveld. Kvønte. Send meg. Her er jeg.
Jeg får bjøre musikerne komme opp etter. Sånn til for å leie kun og holde den til Los Angeles. Men mitt aller første punkt skal være spyrrespårningen. När var det at det er en unge mævren Isaias hei etter vendepunkt? När var det at han hei så tradisjonen her? När var det at han sa Herren og i dordsvinne? Og han sa sitt egna hjärsta. Og han sa tørvene her. När var det? Nå Sverige er sin det løye utifra versen ivraskei. Det er det første vers. Ta Ari og Ussias kongerdøye. Ta, sa jeg Herren. Hæ? Hva det her vi nægge gjøre ta Ari og Ussias kongerdøye? Ussias konger var allerhelst en vimmaver tror Isaias. Ussias konger var en gåver konger i nekvar. Han var bara 16 år da han blev konger. Og han førte Israel fram størst, eller Juda fram størst, og gjorde det til et velde. Størst her, størst politisk, størst økonomisk. En veldig politikere og konger og leiere. Og øll glad og spent og full av vogn. Og særlig Isaias, som profeter i landet. Men nu dør Ussias. Nu dør det som menneskene har sett sånne vogn til i landet. Nu dør det eller han som Isaias har sett sånne lyd til. Og Gud teker det bort. Og Isaias fer tunglinter uimyndig med, ved tungon feton ein dag nere i tempelet som han eier gjerra. Han får møte. Men det var akkurat ta at Gud viser seg for noen, storan, allmektiga. Ta Are og i Ussias konger døy, og min spurning til tikkun i kveld, og til min, kvært det og i min og løyve, som Gud kanskje man får røre vi, fire, at jeg kan få suttje han, som han det en personer, det en skeiver viner, det en skeiver sjeiker, det en skeiv jenta, det en skeiver lesnaver, det en skeiv ahamal, eller okkur som utje. Hva det som God kanskje man får inn og sier vi må ta det vekk ur løyven og tja der, til dette blokkerer, dette hindrar fire at du sørst med, og du slipper oppleva meg akkurat så som jeg det. Hva det som du kanskje må sparska dyr i løyven og tja der, at God må ta bort fire at du kan sutja han stora med løyven tja der. Det Are og i Ussias konger døye, ta sa i Herren. Vi skulle bia sammen. For bia det kun. Lade egen i atter. Og bia sammen med meg. Fæger er tatget der fire. Hese dyra bære. Elskar unge folk som i dette vikskiftet. Og jeg så av hjertet tatget der fire teg. Takk for at du einon kvarjon av teimen. Sørst en dyrkrip. Et liv, akkur stort, akkur lengt. Akkur kjenter, akkur minne kjenter.
Onkel kommer lengt, onkel kommer stittre. Onkel vil nekvar glede, onkel vil nekvar sorg. Men det alt dyrgripar og i egen tøyne. Jeg ber det 4 timen. Jeg ber om at hetta vikeskiftet skal være et vendepunkt til onkron. Du vet det var ett liv. Ett stort liv. Liv som røyker så sast stutta stund og så ja borst. Som blomman av marsjen. Så blomar stutta stund så borster til livakara. Og hese unge hava nøgur far framma fyrir seg. Jeg ber dig om at du skal slippe røkke inn i hjerten til ankeren av dem. At her anker Isaias her i kvöld. Ung så sier, her jeg, send meg. Jeg do jeg ikke anna målen. Jeg vet ikke hva det do jeg gjerra. Jeg vet ikke om jeg trivest. Men nå er jeg må se til. Og jeg har sagt for og jeg har sagt for tørvene rundt om Her jeg, send meg. Jeg ber om at du i kveld skal berøre flere eller ankeren av oss. Dette skal være vendepunkt. Jeg ber om at ikke at folk skulle utsette det til morgen eller neste vike. Jeg ber om at du i kveld kan slippe frem at til ankeren. Og så ber jeg til gode feir, at hvis du ung her i kveld, som enn ikke har møtt her, som enn ikke har tro av Jesus, som tar av frelsere, som enn ikke har gjort at de besyndere som ødler av oss, og har bruk for det til frelsene som bare Jesus kan bjøa. Så ber man akkurat heimen i kveld skal komme til trygg, at de i kveld skulle gjøre at det tro og stige, at de i kveld sier Jesus, jeg en syndare, frels meg, takk for det som du gjør det for meg av krossen. I kveld. Jeg ber meg til så det har vært dyrvi at ta seg med akkurat vin, eller ta seg med meg, eller ta seg med akkurat annan. Men ikke boja. I kveld. For resten av oss god før oss alltid til vendepunktet som sier du kan slippe skriva av kontrakterna det som du vilt. Det twin, vi twin. Her jeg. Send meg. Amen. Takk for talen. Det ikke rørende at Herren så stor. Han vet alt om oss. Han kjenner oss. Og likevel så vil han ha samband med oss. Har du sett godt? Har du tidkjent støve? Lov hon inn i tvitt liv og lad dette være et vendepunkt. Lad dette kvöldet være et vendepunkt i tvitt liv. Lad dere ha egen vent av Jesus. Bønner om oppe til de velkomne for å bruke det. Nå får vi da synge en eksjanger, og den første vil sende med. Og lad dere synge av hjertet. At vær
Så
nu att känna. Så säger
God att det som är här och här ute. Ja, jag så syns jag sån för det kom. Och jag har lukat det så att vers och så skriver shower jag har måste show lagt det vers jag tror att sånt nu. Det snäller som Achan och inträdde. Vever Guds fullkommen, og Herrans rønt. Han ødlomtamon skjølter som søker seg skjølt til hon. Ja. Alla meg ikke sier sånn jeg. Vi har sannsyn på her. Ja, jeg halde bare att han är pettiga första vers eller karst charm. Alltså men frälsar kvar ännu i färre för att här tog i flutja kan vi. Ja. Som mängder mer dolt att du fullkomna vägen som du överlåt mena. Som en kan känna att lytel i mig och ytla i lögena sann. Men frälsar käre kvar ännu i färre för att här tog är flutja kanon. Årtut som en gång mer gjordes han värre som luste mer att tur så hjälper läst i just mer år. Men tacket är bättre, du lovar vår värre. Du stövot och skyldigt med kärst. Att kraften mer heldur röjt här men allt är vi du har
Ta tu ikke langer skal fire mer til ja. Kvi tors for som en kan være løy. Her vi glede, mer byrstas vi meie. Skal jeg se og i fjalt, men kan være. Jo hånden helt av, til fullkomna veier, som trygt med til himmelen. Tusen takk for talen, Rein, for året. Året godt at høre. Og takk for sangen nå. Jeg skal bare enda hese låtene vi bør en bøn. Gå himmelske feier. Takk for alt som du gjør for. Og takk for skapene verset. Takk for alla planeterna, stjärnorna och alla naturen som du ger oss och allt som vi söker. Gå för att tacka för han som du är. Tack för stora kärleka och nej möter oss. Tack för att du älskar oss. Kjalt om vi är syndare och kjalt om vi gör skafft emot här kvann det är gott. Och gå för tacka dig för att vi kunde vara här i kväll och prisa här och höra om ditt år. Tack för det som är kom fram i kväll och för allt som är här och som jag har hört. Och bidde hjälp oss att bruka detta som vi har hört och här dagliga dag minnas till det. Ikke bare i kväll, men også nært av något. Og ja, bidde hjelpe oss, for gå vittne for hver annan, og hjelpe hver annan, og lytte hver annan opp. Og ja, og tørste blir bare for to erstatter. Og to høver oppe på atlan prøys og høyer, og mer enn takk godt. Amen. Yes. Nu har hentet alle kommet enda. Og jeg vil si takk for det, alt som er kommet. Og vi sitter klokken 22, da neste lødene begynner. Og her vil jeg skrådene være solosanker, vittnesborer og en låsangslødde. Og nu vil jeg trekke mor. Han er oppe av loften. Det er som han vet her. Så ja, vi sitter som han lød. Og nå slipper sin kjær med.